På femte söndagen under året lyssnar vi på Lukas evangeliet. En gång när Jesus stod vid Genesarets sjön och folket trängde på för att höra Guds ord, fick han se två båtar ligga vid stranden. Fiskarna hade gått ut för att skölja näten. Han steg i den ena båten som tillhörde Simon och bad honom att ro ut ett litet stycke. Sedan satte han sig ner och undervisade folket från båten. När han hade slutat tala sade han till Simon: "Ro ut på djupt vatten och lägg ut näten där." Simon svarade: "Mästare, vi har hållit på hela natten utan att få något. Men eftersom du säger det ska jag lägga ut näten." Och de gjorde så och drog ihop en väldig mängd fisk. Näten var nära att brista och de vinkade åt sina kamrater i den andra båten att komma och hjälpa till. De kom och man fick se så mycket fisk i båda båtarna att de höll på att sjunka. Då kastade sig Simon Petrus ner vid Jesus knän och sade: "Lämna mig, Herre, jag är en syndare." Till han och de som var med honom greps av bävan när de såg all fisken de hade fångat. Likaså Jakob och Johannes, Zebedeus söner, som hörde till samma fiskelag som Simon. Men Jesus sade till Simon: "Var inte rädd. Från denna stund ska du fånga människor." Då rodde de i land, lämnade allt och följde honom. Det som jag slår mig väldigt starkt när jag läser Lukas evangeliet är just den meningen som när Jesus säger till Simon att ro ut på djupt vatten och lägg ut näten. Jesus var där och undervisade en skara människor som trängde sig på för att höra Guds ord. Så det var en mängd människor som ville egentligen höra vad Jesus hade att säga i den stunden. Han såg båtarna och så klev han i en av båtarna och så rodde de och så fortsatte han undervisa dem. Men sen efteråt så säger han detta till Simon Petrus. Och när jag tänker på djupt vatten så tänker jag på något som finns långt bort från strandkanten. Något som är okänt. Något som är lite skrämmande. Och han gör detta till erfarna fiskare som har fiskat hela natten. Till folket som vet hur man ska fiska, var man ska få fisk. Så ändå han säger det till dem. Och tillbaka får han tillit från Simon som säger: "Ja, för att du säger detta så gör jag det. Jag ror ut på djupt vatten och kastar nätet." Och själv tror han inte på att han kommer få någon fisk överhuvudtaget. Men det gör han. Det gör de allihopa. De får en mängd fisk så att båtarna nästan knäcks. Och det är så slående att just i den stunden när de inser att det räcker inte med deras yrkesskicklighet och vara bra fiskare, att veta vad man ska fiska fisk och hur man ska göra. När de inser att Jesus är Gud, att då grips de av bävan, av stark oro över detta. Och Simon kastar sig på knäna och ber honom gå för han är en syndare, men
Jesus visar honom just då en av sina vackraste sidor när han säger till honom att var inte rädd. Från den här stunden ska du fånga människor. Jag tänker att Gud väljer människor inte utifrån hur skickliga, hur bra de är på vissa saker, utan just den här öppenheten till och tilliten som man kan ha Gud när man är rädd, när man är orolig och vet att Gud alltid finns där och att det är med hans hjälp och hans nåd som vi kan uppnå saker som inte ens vi kan tänka oss att vi skulle kunna uppnå. Och resultatet av detta blir ju att de här fiskarna som inte är lärda män, som inte förmodligen kan någonting om skrifterna, lämnar allt bakom sig, sina yrken, sina båtar, och följer Jesus fotspår för att sprida det glada budskapet.